Hej och välkommen till Tredje himlen. Idag ska vi titta på en princip som kan hjälpa oss att förstå vår Bibel bättre. Den heter varje ord. I Matteus 4 och vers 4 står det så här. Jesus svarade, det står skrivet, människan lever inte bara av bröd utan av varje ord som utgår från Guds mun. Så vi förstår att vill vi få det här livet i Kristus så måste vi leva på hans ord. I andra Timoteusbrevet kapitel 3 vers 15 står det så här. Och du känner från barndomen de heliga skrifterna som kan göra dig vis så att du blir frälst genom tron i Kristus Jesus. Hela skriften är utandad av Gud och nyttig till undervisning, till bestraffning, till upprättelse och till fostran i rättfärdighet, för att Guds människan ska bli fullt färdig, väl utrustad för varje god gärning. Så vi ser här att skrifterna eller Guds ord kan göra oss visa, så att vi kan bli frälsta i tron i Kristus Jesus. Dessutom säger Gud här att hela skriften är utandad av Gud och är nyttig till upprättelse och fostran i den rättfärdighet som man vill ge var och en av oss. För att vi ska bli som Guds människor fullt färdiga och väl utrustade för varje god gärning. I Uppenbarelseboken kapitel 22 och vers 18 står det så här. För var och en som hör profetians ord i denna bok betygar jag. Om någon lägger något till dessa ord skall Gud på honom lägga de plågor som det är skrivet om i denna bok. Om någon tar bort något från de ord som stod i denna profetians bok skall Gud ta ifrån honom hans del i livets träd och i den heliga staden som det står skrivet om i denna bok. Så vänner, det är otroligt viktigt att förstå att hela skriften är utandad av Gud och vi har ingen auktoritet att ta bort eller lägga till någonting överhuvudtaget. Men att varje ord har en betydelse i vår frälsning enligt Gud. Som alltid hoppas vi att ni har nu smakat att Herren är god, att ni må växa upp till frälsning. Och vänner, när ni hört Guds röst, förhärda inte era hjärtan och välsignad.